Lisa! Är det okej? Så att du vill inte att vi ska hämta någon hjälp eller? Nej, det är okej. Men vad hände egentligen? Jag orkar bara inte. Det måste vara hjärtat. Hjärtat? Herregud, alltså. Vill inte att vi ska ringa en ambulans? Nej, det är okej. Det är bara mitt medfödda hjärtfel. Hej, du har kommit till Knuffen. Vad kan jag hjälpa till med? Hej, jag ringer för att kolla mina provresultat. Ja visst, vad har du för nummer? 364. Okej, vänta ett ögonblick så ska jag bara titta efter i datorn. Okej, då har jag kollat och det var inget. Ingenting alls? Nej, du är fullt frisk. Men tänk på att alltid använda kondom i fortsättningen. Visst, tack så hemskt mycket. Hej då. Jag visste inte att du hade ett medfött hjärtfel. Jag vill inte berätta för någon. För jag trodde att om jag låtsades att allt var bra så skulle det bli det. Hur kommer det bli det då? Nej, läkarna sa förra månaden att mitt tränare har gjort så att allt blir värre. Och att jag kanske måste opereras. Hur länge har du vetat om det här? Sen förra månaden. Men alltså, jag menar, hur länge har du vetat att du hade ett medfött hjärtfel? Sen jag var liten. Men varför gjorde de inte något åt saken då liksom? För i 3 av 5 fall så blir det bra av sig själv. Och i vissa växer det till och med ihop. Men inte för dig alltså? Nej. Men alltså jag fattar liksom inte vad är själva felet. Det är ett hål i hjärtat. Och om man har tur så växer det ihop när man kommer in i tonåren. Och om man har otur som jag så blir det bara större. Men det är ju fruktansvärt. Ja, men det är okej. Om jag vore det så skulle jag inte oroa mig. Jag oroar mig inte. Det kanske inte ens behövs en operation. Jag var hos läkaren förra veckan och tog massa prover. Jag får reda på imorgon om jag måste opereras. Så säg inget till de andra innan vi vet säkert. Ah, okej, om det är det du vill då så... Nej, vi säger inget. Men alltså hoppas verkligen att du inte behöver opereras. Ja, det hoppas jag med. Nej, jag kan göra det. Jag vill hjälpa dig. Men du kan ju sluta stå iväg för det. Men Ja, det är verkligen mitt fel att du tappar grejer varje gång vi träffas. det sa jag inte. Åh fan! Vad är det? Vet du hur spillminne är borta? Jaha. Du förstår inte, hela min historia är uppsatt på den. Kleopatra, 15 sidor åt helvete. Jag måste skriva ut den innan historien som börjar om typ 5 minuter sedan. Shit. Hjälp mig ta. Jaha, så nu duger hjälpen. Jag ska hjälpa. Här. Tack Rick, skitschysst av dig. Det är lugnt. Du ska veta att jag verkligen uppskattar din hjälp. Och om det är någonting jag kan göra för dig någon gång, som tack så... Ja, det finns ju en sak. Nu när du säger det. Vad? Du kan gå på bollen med mig. Rick,
Jag har redan sagt att jag inte vill gå med dig. Nej, jag vet, men jag gillar ju dig faktiskt. Och lägg av, va? Jag är inte någon one night stand. Det vet jag väl. Så varför vill du gå med mig? Jag trodde ni killar bara var ute efter en sak. Ja, vissa killar kanske, men inte jag. Inte. Du kan gå på balen med mig och inget händer. Jag lovar. Jag vet inte om jag kan lita på dig. Det kan du. Alltså Saga, jag vet att du har blivit sårad förr. Och det Danne gjorde mot dig, det är inte okej. Men alla killar är inte som han. Jag är inte som han. Och varför ska jag tro dig? Därför att om du inte gör det så kommer ju den jäveln ha vunnit. Då kommer du aldrig kunna lita på någon igen och då blir du ensam. Som om jag bryr mig. Jag vill faktiskt vara ensam. Ja, du kanske känner så nu, men det kommer du inte göra om 5 år eller om 10 år. Då kommer alla ha familj och barn. Utom du, för att du vågar inte lita på någon. Herregud, vad jobbig du är. Men du är till psykolog. Nej, ingen. Men mamma är psykolog. När vi pratar om våldtäkter så... Va? Du vet att jag inte ville. Ja, jag vet att du inte ville. Det är, oavsett vad de andra säger så... Ja, man behandlar inte en tjej så. Danne är en stor skit och jag önskar att jag hade gjort något på festen. För att stoppa honom, men... Det är inte ditt fel. Det är mitt. Jag borde aldrig följt med Danne. Jag borde vetat bättre. Jag var så full så att jag inte tänkte. Nej, det är inte ditt fel. Det är Dannes, du kan inte klandra dig själv. Det är inte ditt fel. Men jag kände mig så smutsig. Som om det var ditt fel. Precis. Det är det han vill att du ska tro. Det spelar ingen roll vad andra säger, de har ju fel. Man behandlar inte tjejer så. Alla schyssta killar vet det. Ja, men det fick mig att tro att det var mitt fel. Ska då? Just det, och tjejerna. De trodde att jag ville bara för att jag tyckte att Danne var snygg. Skitsnack. De vet väl inte vad de snackar om. Eller de blir våldtagna någon gång kanske. Nej. Det är lugnt. Du, jag kommer aldrig låta något hända dig igen. Du kan gå på balen med mig och inget kommer hända. Tack Rick. Jag tror att vi har missbedömt dig. Du är faktiskt riktigt schysst. Och jag går gärna på balen med dig. Jag köpte min klänning på Whiteness inne i stan, ni vet. Ja, jag vet. Jag köpte min där med. Den är gul. Hur ser din klänning ut? Den är så fin. Den är rosa med bara rygg och den är importerad från New York och en äkta Ralph Lauren. Åh, en äkta Ralph Lauren. Det var sån tur att dina föräldrar lät dig köpa den. Mina föräldrar lät mig inte ens kolla på vem det var som hade gjort klänningen innan vi köpte den. De tyckte att vi inte skulle betala för märket. Vad synd. Så vem har gjort din klänning då? Jag vet inte. Någon okänd designer. Men jag är från London i alla fall, så det är ju trevligt. Ja, London är klart godkänt som fashion article. Fast själv så föredrar jag ju kläder från New York, Paris eller Milan. Så Patricia, vem har gjort din klänning? Min mormor har sytt något med. Har din mormor sytt din klänning? Ja, något fel eller? Nej. Jag tycker bara att det är konstigt. Jag menar, halva nöjet är ju att leta efter en klänning i affären. Alla kläder som man kan prova. Ja, men att få den uppsydd så får man ju precis som man vill ha den. Och jag är till och med valtyg. Jag tycker fortfarande att det är konstigt att du inte hittar något i affären. Jag menar, jag hittade till och med 2 klänningar. Så mamma lovade att köpa Valentino-klänningen också. Så att Ja, men vad kul för dig då. Det är faktiskt inte alla som har råd att köpa en klänning. Det stämmer faktiskt, Jackie. De flesta tjejerna i klassen kommer inte ha köpta klänningar eller egensydda grejer. Och vem bad om din åsikt? Vi pratar liksom och det är inte fint att tjuvlyssna. Nej, men jag är ledsen, men jag menar bara att det finns de som har värre problem än att vilken klänning de ska på sig på balen. Men trots, det är bara en stor studentbal. Saga, var har du varit? Lektionen började för typ 15 minuter sedan. Ja, men sen typ har jag en lektion och det är inte så mätt på något S som skolboken. Det är ju faktiskt sant. Men vad har hänt? Du ser nästan glad ut idag. Jag kan inte fatta vad som har hänt. Rick bjöd på skolbalen. Rick vem? Rick i parallellklassen. Va? Du menar väl inte den där skumma killen i NV3B? Men han är inte så skum när man känner honom. Men jag trodde inte du ville gå på balen. Det trodde jag inte heller, men eftersom han frågade mig så tänkte jag att det var tråkigt att missa allting bara för en idiotens skull. Du tänkte helt rätt. Men hur skulle du få tag i biljetter? Vad menar du? Har ni inte hört att alla biljetterna är slutsålda? Ja, men lyckligtvis så köpte Rick 2 biljetter så han bjöd mig på skolbal. Åh, vad gulligt. Och konstigt. Jag hade tänkt på honom som den romantiska typen. Det är mycket av Rick som du inte vet. Tydligen.
Men jag antar att jag kommer lära känna honom mer på förfesten. Jag trodde faktiskt inte att jag skulle säga det, men jag ser faktiskt fram emot skolan. Ja, jag med. Speciellt nu när vi alla har träffat. Vad var det med henne? Jag vet inte. Men det är bäst jag går och kollar. Kom nu, ursäkta Annika, kom tillbaka. Okej. Nej, det fick inte göra. Du gråter. Vad är det som hänt? Jag vill inte prata om det. Är det för att vara hjärtig som din klänning? Nej, och jag sa att jag inte ville prata om det. Jag menar, det kommer jag ändå aldrig förstå. Varför inte? För du är populär. Och killarna faller som käglor för dig. Du är ju populär med. Inte bland killarna. Det har jag aldrig varit. Jag minns när jag var liten och gick på mellanstadiediskorna. Alltid när jag frågade en kille om man ville dansa så var han alltid nej. Så killar i den åldern är fåniga. Vad är det med saken att göra? Det är samma sak nu. Jag har frågat 3 killar till balen och alla har sagt nej. Jag är ledsen. Jag visste inte att du inte hade någon att gå med. Det är så orättvist. Allt jag någonsin velat är att träffa den stora kärleken. Som Jack och Rose i Titanic eller Edward och Bella i Twilight. Men Edward är ju vampyr. Du har rätt, det där lät fånigt. Det är inte så att jag vill att en vampyr ska bli kär i mig. Det är bara det att jag älskar kärlekshistorier. Typ som Angie och Brad, du vet. Och alltid när jag ser några personer som verkligen passar ihop sådär så önskar jag att jag också kunde träffa den perfekta killen. Jag menar, jag är 19 år och har aldrig haft en pojkvän. Hur normalt är det där egentligen? Kanske inte så väldigt. Ibland känns det som det är något fel på mig. Tänk om jag aldrig kommer träffa någon. Eller gifta mig. Eller skaffa barn. Tänk om jag missar allt. Tagga ner lite nu, va? Du är bara 19. Så det finns gott om tid att hitta en kille. Och jag vet att det kommer att hända dig. Och när det gör det så kommer det att vara underbart. Tack, Jose. Men just nu känns det inte som det. Alla har någon eller har haft någon. Jag har ingen just nu. Nej, men du har en dejt till balen, eller? Jo, jag ska gå med Jesper. Det ser du. Du ska gå med Jesper och Jackie ska gå med sin pojkvän. Och nu ska Saga gå med Rick. Det är bara jag som inte har någon träff. Och bara för att jag inte har någon träff så kommer jag missa hela skolbalen. Vad menar du? Det är så orättvist. Jag har sett fram emot den här dagen när jag gick på högstadiet. Jag har alltid velat ha ett perfekt high school moment. Och nu, bara för att jag inte har någon dejt så kommer jag missa allt det roliga. Du kan väl gå med oss på balen? Utan dejt. Ja, det finns väl ingen som säger att man inte kan gå dit med sina kompisar. Det är inte som om jag är ihop med Jesper. Så det blir en grupp kompisar som går dit tillsammans. Det låter faktiskt riktigt bra. Men det är bara att det inte går. Varför inte? För jag har inte köpt någon biljett. Och du hörde ju vad Jackie sa. Alla biljetter är redan slut. Så jag antar att vi inte kommer kunna gå på balen. Ja, så var det därför du var ledsen. För du trodde att du skulle missa hela skolbalen. Ja, får ni inte. Nej. Jag skulle också vara ledsen om jag trodde jag skulle missa balen. Men jag antar att ni får gå dit och ha roligt utan mig. Och sen berätta allt om det. Nej, du ska gå på balen. Men jag har ingen biljett. Jag vet, men oroa dig inte. Jag sitter med i balkommittén, så jag är säker på att jag kan fixa fram en biljett till dig. Vad skulle du kunna göra det för mig? Ja, det är klart. Vad man annars vänner till. Åh, vad du är snäll, Jose. Du är verkligen en bra vän. Så, torka tårarna nu så kan vi gå tillbaka till klassrummet. Jag menar, jag sa till tjejerna att hitta på någon ursäkt om man kan fråga, men man vet ju aldrig med lärare. Är du säker på att du inte vill att vi ska följa med dig in? Nej, det är okej. Mina föräldrar har lovat att möta mig vid huvudentrén. Ja, jag hade kunnat följa med in om du hade velat det. Visst gillar inte sjukhuset något speciellt efter en gång jag var förgiftad på diskmedel av min storebror. Vad åt du diskmedel? Ja, jag var 3 år och han lurade i mig att det var saft. Schysst storebror.
Ja, verkligen. Mina föräldrar var inte roade. Pappa satt upp oss med hela kvällen. Mamma var tvungen att vara hemma hos lilla syrran. Så jag grät hela natten för jag saknar henne så himla mycket. Jag kan förstå det. Efter det har jag inte gillat sjukhus. Vi hade kunnat följa med dig in om du hade velat det. Det är snällt, men det behövs inte. Hur känns det? Inte så bra. Jag vet att alla säger att det kommer att gå bra, men jag är rädd. Tänk om något går fel. Nej, det kommer det inte göra. Det kommer vara tacksamt senare i livet för att göra en operation nu som inte det blir komplikationer när du är äldre. Precis så säger läkarna också. De säger att det är en förebyggande operation. Men det känns lite konstigt att de ska skära i mig. Nej, usch. Gud vad otäckt. Men tänk på att allt kommer bli bra sen. Jag och Sofia köpte en present till dig. Det hade du inte behövt göra. Jag öppnar den nu. Om du vill. Okej, det gör jag det. En Daniel Stells bok. Tack så mycket. Varsågod. Och titta, det finns något mer. Jag har gjort ett bokmärke också. Ett bokmärke, vad fint. Jag vet att du gillar idrottsstjärnor och så. Och jag har till och med klistrat in dig. Jag vet att du bara är än så länge bäst i länet och så. Men vi har sett dig öva och du är riktigt bra. Så fortsätter du så kommer du nå dina drömmar om ett OS. Lisa, vad är det? Ja, det var inte meningen, jag är ledsen. Det var mer menat som en uppmuntran med bokmärket. Det är inte bokmärket. Vad är det då? Jag kommer aldrig kunna vara med i OS. Men Lisa, jag fattar inte. Läkarna har sagt att jag inte kan träna mer efter operationen. Om jag fortsätter träna så kommer mitt hjärta inte klara av det. Jag är hemskt ledsen, Lisa. Ja, det var inte meningen att göra det ledsen. Det är okej. Det är bara... Det är så orättvist. Det här har varit min dröm. Allt jag har tränat. Jag har kämpat när jag var 8 år. Och hur allt var förstört. Det är verkligen inte rättvist. Jag menar, vi är knappt vuxna. Vi skulle inte behöva vara med om sådana hemska saker. Nej, verkligen inte. Vi borde oroa oss vad vi ska få på balen. Igår hörde jag Jusson och hennes gäng. Det enda kunde prata om sina klänningar. Det var det taskiga mot Patricia bara för att hon inte hade råd att köpa en klänning. Det låter precis som Josses igen. Så ytliga. Ja, men jämför vad du går igen så är det ju ingenting. Nej, det är inte. Jag kanske inte ens kan gå på balen. Nej, vad tråkigt. Det visste jag inte. Det är okej. Var en bal jämfört med mitt liv. Ja, du får i alla fall leva. Men det är inte ens säkert att jag missar balen. Det beror på hur fort jag hämtar mig efter operationen. Ja, jag förstår ju inte varför du måste operera dig just nu. För jag menar, du kan vänta till efter balen och allt, studenten. Läkarna det var en bra idé med att det kunde mitt hjärta så här, förstöras om. Jag tror att det var ett standardingrepp. Det är det för dem, men inte för mig. Jag är rädd. Tänk om de söder när jag aldrig vaknar mer. Nej, du får inte tänka så. Allt kommer att gå bra. Ja, det måste det.